Då öppnar vi en ny lucka. Och vem har vi här? Här har vi Jon Karlsson, puttcoach i Swedish Golf Team. Och var är du just nu? Nu är vi i Orlando med läger med herr och några herrproffs. Och det börjar ju bli kallt även nere i Skåne. Har du några tips vad juniorerna kan träna på under vintern? Ja, inomhus när det inte är öppna banor så kan man alltid jobba lite på det tekniska, lite sikte, lite bollstart och lite korta speedövningar på någon matte hemma. Ja, jättebra. Några andra idéer om putträning? Alltså, det viktiga med putträning är att vara ute på gräs. Även om det är lite kallt och lite dåligt väder så är det bra att hoppa ut och anpassa sig på jobbiga förhållanden. Men det man kan tänka till om det är svårt att få utomhusträning är åtminstone att göra klart allt annat, teknik och fys, så du kan bränna på med rejält med puttning när det börjar bli öppna grinder igen. Mycket bra. Vad händer framåt för dig, Jon? Ja, nu är jag hem till Norge och firar jul och sen är jag väl ute igen med nya läger med Swedish Golf Team och lite Europa-tour-start i Mellanöstern i januari. Mycket bra. God jul och lycka till. Tack detsamma.